En hel timme ska det bli med sång och musik, för här är körer, här är publik och här är artister. Ni är i Tonhallen, ni är i Sundsvall och det ska verkligen bli musik och sång. Första vi ska göra är en italiensk melodi som faktiskt handlar om sång. Sången väller fram, nämligen. Och sången väller fram som en ström. För en artist, ja, inte bara en artist utan 6 stycken kvinnor ifrån Västerbotten som ska sätta sprätt på den här timmen. Det är faktiskt 5 mammor och en moster, mina damer och herrar. Kvinnen! Oh, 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 oh
rivjärn ifrån Västerbotten. Ja, ifrån den här uppsluppna musiken ska vi nu ner till något oerhört vackert. Det är Evert Taube förstås, och den här underbara kärlekssången, så skimrande var aldrig havet, kammarkören. Vi ska naturligtvis fortsätta på den italienska vågen och sjunga allihopa här i tonhallen, nämligen Macomi Valli Bella Bimba, Bella Bimba, Bella Bimba, Macomi Valli Bella Bimba, Macomi Valli Valli Bella. Och så ska vi ha några solister. Arne, kan inte du ta en vers här? Guarda che passa la viglia nella, agile snella, sa ben ballare. Gång här i tonhallen. Vi tar en till solist, Maria. Dansa al mattino, dansa alla sera, sempre leggera, sempre volo. Vi har ju faktiskt fler solister, och inte vilken som helst, mina damer och herrar. Hälsa honom välkommen! Guarda che passa la villanella, agile snella, sa ben ballare. Vilken kille! Tito Beltran, välkommen hit. Tack så mycket.
Min gode vän, du som nästan aldrig är i Sverige numera. Nej, jag bor i Sverige 2 till 3 månader faktiskt. Resten är utomlands. Mm. Du är i, ja, nyss var du i Paris? Ja, i Toulouse, Paris och Tyskland, där i Hamburg. Och så ska du jobba i London? London och nästa vecka är det Detroit, San Francisco och sen New York. Ja, där ser man. Jag måste berätta, Birgit Nilsson var ju i det här programmet för några år sedan och så kom hon och blev intervjuad av en väldigt ödmjuk journalist och så sa journalisten så här: hur kommer det sig, fru Nilsson, att ni kommer till Sundsvall, en sån flugskit på kartan? Och vände hon sig om till honom och så sa hon: ja, journalisten, om man tittar på en världskarta är väl allting flugskitar. Vad säger du om det? Nu, vi är glada att ha dig här i Sundsvall. Nu ska du sjunga opera. Vad är det? Det är ur Fedora, i Amor Divieta. Och vid flygen hälsar vi välkommen Thomas Lagerberg. För Kvinnen, som det heter på västerbottniska, tror jag i alla fall. Det kan ju vara knepigt det här att veta det här med man och kvinna. Jag sysslar ju mycket med lekande lätt och med barn. Här har du en som skulle förklara det här med hane och hona. Sa så här: det är lätt för fåglar att märka vem som är hane och vem som är hona genom att honan kan lägga ägg och hanen kan vissla. Å andra sidan får vi väl ta åt oss lite grann, vi karar. För det var en kille som sa någonting om oss hanar på det här sättet: drönare är korta, tjocka och lata, men så är de också hanar. Nej, nu ska det handla om kornas rättigheter. Kvinnen! Förut hade vi egen slakteri, där fick gris och kor en gödelugn och ro. Men nu betraktas vi som bollen, fraktas vi 40 mil och sedan slaktas vi. Så visst kan man förstå om man blir härsken då. Är väl inget att fundera på. Och färsen som de mal, den är för jävla skral, för de har skurit är sin personal. Ja, det var bättre förr, ja det var bättre förr.
kvinna var förnuftig i sin. Utvecklingen må vara, ändå hävdar jag att framtiden var bättre för ett liv. När vintern för oss ut kunde man gå ut i sol och fågelsång. Och man fick leta dagen lång, då var det fri och flöjt. Då kunde man ha nöjt, då var man fri och slappast och förtöjt. Nu står man i ett bas och har ett angulas och lider så man håller på med bas. Och till varann är kass och måste som för klass. Man blir så jävla leds på alledass. Och jag leva bättre förr, jag leva bättre förr. Innan vår framtid i sin utvecklingen må vara, ändå hävdar jag att framtiden var bättre förr i tid. Även sexuellt så var det bättre ställt. Då fanns det erotik, nu handlar allting om teknik. Då blev brunsten släckt i det litet och fräckt. Utav en tjur var gång man blev betäckt. Men nu är emellertid en kärlek så befrid att man kan nära på det helt frigid. Till dagens kurtisör är en ynklig amatör. Vem tänder på en flik i seminar? Ja, det var bättre förr, ja, det var bättre förr. Innan hon får en flik i sin utvecklingen må vara, ändå hävdar jag att framtiden var bättre förr. Apropå alla mammorna här i Quinnen, så jag kan inte låta bli att säga grabben som sa: när vi skulle åka ut i söndags sa mamma: nej, vi åker inte. Sen sa pappa: jo mamma, vi åker. Sen åkte vi inte. Ja, ni vet vem som bestämmer. Ja, hur som helst, vi tänkte väl i alla fall att vi skulle visa någon slags manlighet här. Så nu är det dags för KFM-kören. Det är faktiskt Pablo Picasso som har skrivit texten och Håkan Sund musiken, som låter så här. Sprättig sång det där, men inte var det så mycket manlighet i det, tycker jag. Så vi ska ge dem en chans till, grabbar. Nu får ni ta och visa manligheten. Kom igen. Kom igen. Ja, men så där ska det se ut. Vad säger ni om det? Jag vet. En, två, tre, fyra. Ja, nu har vi sjungit om tuppar och kor och allt för det. Nu är det dags för kärleksvisa. Och den låter så här. Det sjunger en fågel i.
Och ifrån dessa jublande sånger ska vi nu lyssna på en underbart stycke utav Oscar Peterson som talar om frihet. Det är en utav våra altar i kören, Anna Fahlén, som sjunger Hymn to Freedom. Känns alldeles speciellt för mig att ha Tito Beltran här, eftersom det faktiskt är lite grann av jubileum. För 10 år sedan nämligen så kom Tito hit till Sverige och var med i mitt program, eller rättare sagt Flyktinggalan, för 10 år sedan. För första gången i svensk television. Förresten, Anders Ekdahl var kapellmästare där också. Och så därför tänkte jag vi skulle jubilera lite. Tito, kom in, ska vara lite jubileum här. Ja, den där gången när du stod där och var lite nervös och skulle sjunga. Jag höll på att dö. Ja. Du jag kunde, var verkligen nervös. Du kunde 2 sånger, var det inte så? Och 2 ord på svenska. Ja, just det. En sång på spanska och den andra var halvsvenska. Ja, just det. Och så gjorde du succé. Och sen från den gången, från Flyktinggalan, du kom direkt från Chile, va? Ja, det stämmer.
Och så sen har det gått ut i vida världen. Nu tänkte Anders och jag att vi skulle få vara med förstås och musicera med dig, så att kan inte vi få spela Granada, Anders och jag och gänget här, och så sjunger du ut så det bara sprakar om det. Säkert. Ja, så tar vi jubileum, 10-årsjubileum. Ja, visst. Så gör vi. Granada, tierra soñada por mí, mi cantar se vuelve gitano cuando es para ti. Mi cantar hecho de fantasía, mi cantar que me habla de amores. Granada, Manola cantaba en coplas preciosas. No tengo otra cosa que darte que un ramo de rosas. De rosas de suave que le dieran marco a la Virgen Morena. Granada, tu tierra está llena de lindas mujeres, de sangre y de sol. Granada, tu tierra está llena de lindas mujeres, de sangre y de sol. What shall we do with a drunken sailor? Early in the morning, hooray up she rises, hooray up she rises, hooray up she rises, early in the morning. Hi-yo, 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 hi-ho! Ling, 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 ling
Pull on the wagon, wagon, all over. Pull on the wagon, wagon, all over. Pull on the wagon, wagon, all over. Pull on in the morning. Hooray up, she rises. Hooray up, she rises. Hooray up, she rises. Pull on in the morning. Pull him with a horse by pony, pull him with a horse by pony, pull him with a horse by pony, lala in the morning. Hooray, up she rises, hooray, up she rises, hooray, up she rises, lala in the morning. Here by the lake in a running bowling, here by the lake in a running bowling, here by the lake in a running bowling, lala in the morning. Nu ska vi inte bara ha vals i det här programmet, även om det är sommar, utan vi ska ha lite häftigare tongångar. Det finns ju en gammal evergreen som alla känner till. Och jag vet att Lotta, var är du någonstans i ledet här? Du brukar riva av en sån här riktig svängig låt. Kom loss här, ge henne en applåd så blir det lite fart den där. Sånt är livet! Sånt är livet, sånt är livet. Så mycket falskhet bor det här. Den man förlorar vinner en annan. Så håll i vännen som du är kär. Han kom om våren som en vårvind. Min kärlek fick han och allt han tog. Men så kom hösten och all en kärlek. Hans svor var evig, bara du. Han verkar lycklig och hon är ung. Vad jag har lärt mig, det är just detta.
när hjärtat svider, så sjöng jag sjöng. Sånt är livet, sånt är livet, så mycket vanskligt. Kärlek. Jag fick en annan som har mig kär. Hans gamla flamma har fått korgen. Hon undrar säkert vem jag är. Sånt är livet, sånt är livet, så mycket vanskligt. Ja, vi ska inte sluta svänga nu, för nu grabbar är vi igång. Vi måste ha en sån här riktig en och två och tre och fyra och en och två och tre och fyra. Morfars schottis var det där. Ja, ifrån spänstiga, hurtiga tongångar ska vi nu ner i någonting annat som också finns i sommaren, inbakad. Och det är de här minnena vi har och går bär på. Och vi ska låta Per Lagerqvists text få oss att stanna till lite grann. Torgny Persson ska läsa den, och längst bak där tror jag ni känner lite grann av en svensk klang. Det kom ett brev.
Det kom ett brev om sommarsäd, om vinbärsbuskar, körsbärsträd. Ett brev ifrån min gamla mor med skrift så darrhänt stor. Ord vid ord stod klöveräng och mogen råg och blomstersäng. Och han som över allting rår från år till år. Där låg i solen gård vid gård inunder Herrens trygga vård. Och klara klockor ringde fred till jorden ned. Det var en lukt av trädgårdsgång, utav lavendel, aftonsång och söndagsfriden då hon skrev till mig sitt brev. Det hade hastat natt och dag utan att stanna för att jag långt borta skulle få veta det som är av evighet. Sommarbrev som fick oss att minnas. Ja, det finns faktiskt en sång som handlar om ett sommarbrev också. Mats Paulsson har skrivit den och den låter så här. Jag skrev ett brev till dig i sommarstad. Ska det bli manskör av och då är det inte så långt till sjömansvisor och vi ska faktiskt ta oss en trip till Riga. Här är KFUM-kören!
att jag du jämte som lyser på trapp. Ha tack för var kyss och tack för var klapp. Långt avs i Riga, den eldgamle stad, väntar mig fem på rad. Sverige, där sjunger man kör från tidiga år till de senaste åren. Och jag kan väl inte låta bli att säga att den som sjöng ett litet solo här, det var faktiskt Neston i det här gänget. Han är 77 år och har fortfarande en sån här härlig röst. Vad bra, Ivan! Ja, nu är det dags för oss som har kommit upp lite till åren och minnas hur det var förr. Jag kommer ihåg att när man skulle köpa cigaretter för långt tillbaka sen, så kom det några amerikanska cigaretter som hette Lucky Strike. De tyckte jag var väldigt bra. Stålkam, minns ni det? Ja visst, och det fanns vaccins, keratin. Och sen fanns det någonting som var ett undermedel som hette, ja, hade ni finnar i mun och hade konstigt i magen eller vårter på fötterna, så det fixade allting. Det hette nämligen Lasarol. Och det var undermedlet, och nu ska det bli reklam, för nu är Queenen här. Ja, ett råd er giva vill. Smör med Lasarol. Den som vill kan lyssna till. Smör med Lasarol. Har du ont i händerna, höfterna och länderna, huvudet och tänderna, smör med Lasarol. Om din pojk har dåligt vett, smörj med Lasarol. Visar han upp studsighet, smörj med Lasarol. Om han läsa ej förmår och av läraren han får bakläxa och dag blir svår, smörj med Lasarol. Är din fäste sur och tvär, smörj med Lasarol. Om du är olycklig kär, smörj med Lasarol. Om rivalen framgång har och till slut din flicka tar och du svartvitt lämnat kvar, smörj med Lasarol. Smakar illa i din gom, smörj med Lasarol. Om din portmonnä är tom, smörj med Lasarol. Går du snett på dina skor, biter flugor dina kor. Om det spökar där du bor, smörj med Lasarol. Går du snett på dina skor, biter flugor dina kor. Om det spökar där du bor, smörj.
nessun dorma, nessun dorma. Tu pure, o principessa, nella tua fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, saprà, nonna, sulla tua bocca lo dirò, quando la luce splenderà. Alltså jag känner ju att publiken vill vara med. De känner sig så inspirerade så de vill vara med och sjunga. Du brukar ju leda publiken. Ja, ska vi sjunga tillsammans? Ja visst, ja visst. Kan ni italienska? De har fått texter typ. Det är bara att köra hårt. För Nicoli, för Nicola, varsågod. I say no, no, ni, ne, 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 so niente. Tu suale no, tu suale no. Addosta cuore ingrato chi rispiette farmento, farmento. Addosta fuoco cosse ma si strugge che la se sta, che la se sta. E non te corre spiezze dove strugge solo a guardar, solo a guardar. Giamma dalla terra la montagna un passo c'è, un passo c'è. Se vede Francia approce della Spagna e in vengo a te, e in vengo a te. Mirate con le funne ditto è fatto nel cielo va, nel cielo va. Se va
come al viento lo andrà fatto, senza. Queenen! Vi tackar Tito Beltrán. Vi tackar Thomas Lagerberg. Och vi tackar publik och kör. Och så är vi tillbaka igen om en vecka. Sundsvall och Tornhallen. Det ska bli en timme med sång och musik därför att det handlar om körer, det handlar om solister och orkestrar och en publik som vill vara med. Det är jag nästan säker på. Ja visst, och vi ska börja lite internationellt. Jag tror den är från Sydtyskland som låter Mosiden. Bye.
Vi ska fortsätta att vara internationella, för nu är det dags att bjuda på skotsk musik faktiskt. Ni vet det där mustiga, grova, musikantiska som har en sån här härlig rytm. Jag hälsar välkommen The Corbetts! We set sail from the Cornish way of Cork. We were sailing away with a cargo of rigs for a grand city hall in New York. With an elegant crowd, she was rigged for an hour, and how the trade we drove her. She had 23 masts, and she stood several blasts, and they called her the Irish Rover. From the banks of the Lee, there was Hogan from County Tyrone. There was Johnny McGurk, who was scarcely for work, and a chaperone with me named my lord. There was Slugger O'Toole, who was drunk as a rule, and fighting Bill Tracy from Dover. And your man, Big Buckhand, from the banks of the Van, was the skipper of the Irish Rover. The skipper of the Irish Rover. We had 1 million bags of the best Igor Rex. We had 2 million barrels of bone. We had 3 million bales of Onanigo tails. We had 4 million barrels of stone. We had 5 million hooks and 6 million dogs and 7 million barrels of porter. We had 8 million sides of a blind horse as hide in a hold of the Irish Rover. We had sailed 7 years when the measles broke out and our ship lost her way in the fog. And the whole of the crew was reduced down to 2, for we sailed and the captain's old dog him. Then the ship struck a rock, oh Lord, what a shock, and nearly tumbled over. That turned 9 times around, and my poor old dog was drowned. I'm the last of the Irish Rover. La la la, la la la. Så hastigt den skälven åt skogen då sprang.
Alvén hade arrangerat Jungfrun går i ringen. Men jag är glad att få presentera ännu en gäst. Hon kommer från operascenerna. Hon ska berätta för oss om ett sommarminne. Mina damer och herrar, Tua Åberg. Som har några år på nacken, vi minns ju somrar, och vi minns inte bara somrarna utan åren bakåt i tiden. Och det finns en underbar sång som heter ja, oh.
egentligen fantastiskt vad sång och musik kan förflytta oss till olika platser och ställen. Och också hur musik kan klä ord så att det blir så olika. Jag menar, vi har ju en massa härliga låtar. Den här Sven Ingvars till exempel. Den här, åh Kristina, känner ni igen? Från Vilhelmina, åh, får jag... Ja, och de här alla kanonlåtarna. Tänk om det vore nu så att Sven Ingvars skulle leva på 1600-talet, då Gregorius nästan bestämde hur det skulle låta. Han bestämde så här ska det låta. Då skulle alltså Sven Ingvars låt låta något helt annorlunda. Jag är nästan säker på det, för då skulle det kanske bli åh, Kristina från Vilhelmina. Säger ni om det? Det. Och trio med bomban, ni vet, den här man ska leva. De orden blir faktiskt riktigt sakrala om man låter så här. Man ska leva för varandra. Och ta vara på den tid man har. Ja, det låter som en psalm, va? Ja, visst. Och alltså, vilka munkar. Jokkmokks-Jokke, han har faktiskt sjungit ganska mycket i kyrkorna. Och vi tänkte, vi låter Jokkmokks-Jokkes underbara text bli munksång. Här låter den. Plötsligt kände jag måste ju svänga till. Det kan inte bara vara gregoriansk musik. Den här, den känner ni igen, grabbar? Ja visst. Och ni kan texten på den. Ja visst, vi försöker med den. Och publiken, ni kanske. Häng med.
Bundesliga Targalvert mit Finlands glänna flame. The thief in stealing heel around straw harder he's a ball. And left a hint a darkit men to perish in the snow. By Valley's Dale a letter came, they rocked and button to show the way they were to give to bring my brothers in. But it's such a bunch of men, the name is called and gay. The widowed women for to show and tell all the afraid. Colossal dust consumed the man with temple savage pride. You can unlevis a mounted up for 10 MacGregor shine. From Levis Vale, Dunbarton to an oldest Lord of Pot. The Fergus and Famous came with vengeance in the heart. The Campbells and the Caberons, MacDonald opening hall, ranked along with Regalard and marched over the snow. Barrowed the Loughrey, Argus, Glen and Doon, the Busperley. By not long the shores are held by the ease of MacFarlane. Lowland bog lined o'r Lyfrw England. 500 ffod yr ein of all 300 mountain men. John Godless Horde of Gregor and others other kind shall keep a babe from the heathen lair with murdering in their mind. And whether be it horse and stud to just the wheel of watch that always quick the darts to sticky hang another spot. Honest men and God's got war and come the barn in just to be by God's on our side of that that is my do. Then like a torrid Freddy Glenn MacGregor's scarlet shard, the assassin that could never withstand the flame or and a torch. And all around the hellish grief of torn dying men, their precious blood seeped in the mouth and draining through England. And every beast was dead of all, full of 1,000 and the Sarah's prize, the victor's name, a claw like Gregor's feet. And by the day, the victor's feet, the worst was still their show. For the king proclaimed the Gregor wrath, henceforth be outlawed. Mustig skotsk visa. Ja, så här när solen strålar så mycket som vi någonsin önskar, då vill vi ju jubla över solen. Och Pavarotti, han är ju bra på det. Men vi är lika bra här. Får vi höra tonarten här så blir det så fint här i tonhallen. Jag hoppas ni är med där hemma också. Men vi har en lång rad baritons här. Lennart Gustafsson, du brukar ju sjunga. Kom igen med versen här får vi se. Så får vi en riktigt underbar start på den här sången. Lennart Gustafsson, ja visst. Que bella cosa una giornata è sole. Aria serena dopo una tempesta e l'aria fresca aneggia una festa. Che bella cosa.
ja, det är inte så ofta som vi får sjunga tillsammans allmän offentlig sång, men nu har ni chansen. Ja, vi vet ju vem som styr och ställer i samhället och vem som styr och ställer åtminstone där hemma. Det vet ju jag. Det är en alldeles speciell person. Men hur som helst så tänkte vi grabbar, speciellt ni manskör vet ni, då vill man liksom borsta upp sig ibland. Så vi har tagit tag i Hasse och Tages text. Och så har vi 2 minuter på oss där vi kan liksom riktigt bli våldsamma. Är ni med, grabbar? Det låter så här. Far min, han har lärt mig allt om vad kvinnan vill, hur man gör för att få tanten att vara tyst och still. Om hon inte först på dagen lagar kaffe snabbt och van, så vrider man om hennes kran. Kärringar ska hållas bort. Hon ska le och passa upp och ha våldsamt vacker kropp, annars går hon på en propp. Kärringar ska hållas bort. Nu är det bäst att vi är snälla igen så vi får komma hem efter konserten. Ifrån detta något burleska till någonting väldigt vackert. Karin Boye skrev orden och den som sjunger är Tua Åberg. Låt mig leva riktigt och riktigt dö en gång, så att jag rör vid verklighet i ont som i gott. Och låt mig vara stilla och bada vad jag ser, detta får bli detta och inget mer. Om av det långa livet en enda dag var kvar, då sökte jag som gjorde livet var. Det vackraste på jorden är bara redlighet, men det gör ensamt liv till liv och verklighet. Den vida världen
En vacker visa. Ja, intressant. Vem har skrivit musiken? Det har Monica Dominic gjort. Mm. Jag hade ju fin beledsagning här av kapellmästare Martin Östergren och hans pojkar. Ja, visst. Ja, det är opera för dig. Mest är det så, ja. Ja. Jag vet, du höll på med den här uppsättningen Fantomen. Hur länge var det? De två första åren. Och sen har jag... Hur låter Fantomen eller någonting ur Fantomen? Är det? Oj, det var länge sedan. Jo, men den här. Jag känner nu att operans fantom finns i mitt bröst. Det var lågt. Ja, visst, så är det. Ja. Mycket opera, men också romanser och allt vad det nu är. Ja, jag tycker om att blanda. Det är kul. Jenny Lind, hon var väl en av de första som turnerade världen över från Sverige. Ja, jag skulle tro det. På sångsidan. Ja. Mm. Nu är det din tur. Va? Ja. Jag menar, vi måste ju axla de här fantastiska stjärnornas ålder. Och nu är ju du den här nästa stora stjärnan, eller hur? Jag får vara på väg nu. Ja, då, precis. Så. Ja. Jenny Lind, hon sjöng ju också folkmusik, va? Eller? Ja, mycket svensk folkmusik. Särskilt när hon kom till USA så ville de höra det. Mm. Är det någonting du ska sjunga av hennes repertoar? Jo, men hon hade ett litet extra nummer som hon alltid brukade sjunga, som jag brukar kalla för kolåten, men den heter Norsk fjällvisa, heter den. Här kommer ett extra nummer. Kom kära, kom kära mi, kom kära. Kom kalv, kom kyra, kom alle de undliga dyra. Och smen kom fram med hammer och tang, satte det märke fast ute hon. De målte den skalkul i Bergaman. Skyggen blir så lange, notte kjems, notte vi, täcken är i fange. Krippren ute kvinn står, ägde sätes stul igår. Krippren ute kvinn står, ägde sätes stul igår. Kom kära, kom kära, kom kära. Det finns ju speciella sånger som man sjunger unisont som har ett sånt där speciellt gung. Man känner att man dras med in i sången. En utav dem ska vi sjunga nu som börjar. Ja, det fanns en gång ett litet världshus där vi ofta träffades i två. Där strandade vi bort.
månad sedan ungefär så var det väl lite ångest över Sverige. Ni vet, man skulle ju få betyg och jag vet inte vad det är för betyg nu. Är det godkänd, nästan godkänd, absolut inte godkänd eller vad det är? Men det har ju varit siffror också där, från 1, 2, 3, 4, 5. När jag gick i skolan då var det betyg, då var det B, A, B, C och sånt där. Jag fick B, C tyska därför att fröken var så snygg. Så vi tonårsgrabbar satt bara och tittade på henne. Vi lärde oss inte aus, aus, berge, gnübe, mitt nachtzeit von zu. Så när jag gick hem till mamma och skulle få det där påskrivet, det där BC, så tänkte jag måste blidka henne på något sätt. Så jag skrev en liten ramsa. Så när hon öppnade köksdörren så sa jag, mamma, är det givet att nå livet genom att ingå i läroanstalt? Är det lätt att begå felsteg och säga slöt låt gå som kan framkalla ett omgå eller avgå, hur svårt att utgå? Att bese ett BC är att inse lärarens låt se som skulle avse förbättring, alltså utse högre mål betygsklättring, men utvecklingen är så invecklad att vi avvecklar den och utbildningen är närmast en inbildning. Ha därför för avsikt att få en insikt i till exempel vacker utsikt. Det är min åsikt. Här har du betyg i morsan. Det är ju så här att vi gör ju många serier här från Sundsvall i TV. Lekande lätt är så fantastiskt tycker jag. Men det här med barna som beskriver så fantastiskt. De fick ett ord och då beskrev de det på det här sättet. Man måste byta vatten på dem varje dag och så kan man skrämmas med dem. Ja, det var ju löständer förstås. Eller hur? Eller den smarta kille som sa om ordet rullgardin att man måste dra ner den för den ska gå upp. Det är väl bra. Jag vill inte säga. Hörde ni talas om grabben som skulle beskriva, ge ett exempel på att naturen automatiskt kompenserar olika brister? Han sa så här, den som ser dåligt med ett öga brukar få bättre synskärpa på det andra. Och om en person har ett ben som är för kort så är ofta det andra benet en smula längre. Det är bra. Nu är The Corbis tillbaka. What's the news? What's the news? All my bold shell marching when your long barrel guns from the sea. Tell what wind from the south brings a message with our hymn of the dawn for the free. Goodly news, shall I bring you the fur? Goodly news, shall I hear from you, man? Heard a voice much and born from the south in and on, led by a little boy from the rain. Tell me who is the giant with a gold curly hair? He arrives at the head of your band. 7 feet is his height with some inches to spare, and he looks like a king in command. Oh, my boys, that's the pride of the Bolshevichi, one of the greatest of heroes, a man. Up with your beavers aloft and get rearing in cheers. Watch on Kelly, the boy from Gray. And a Wexford is one, and the barrow tomorrow we will cross. On the top of the hill we have planted a gun that will batter the gateway for us. Oh, the Norman and Bergman will bat in the heat. We brave Harry, the lead and the band. Our Norman's the fall in the green yellow gap. Well, we can live on from we'll be right back.
the gold sun of freedom grow dark in the cross as it set by the slain is framed. Enter Wexford, strip naked, high, high on the cross, winner heart is by traitors and knaves. Glory, oh, to her brave sons died, her curse of long downtrodden men. Glory, oh, to her master, undarting and fight. Dauntless Kelly, my brown The Corbies, som förresten turnerar i Värmland just nu i sommar. Ja, alltså, vem har inte växt upp med en tramporgel? Det är väl egentligen det mest genuina folkinstrument vi har i Sverige. Ni minns väl de här tramporna när man trampar och de här svällarna när man körde ut benen så det blev starkare och starkare. Skolfröken satt där och drog ut registren. Bevara orglarna om ni har någon. Putsa av dem, ta in dem på finrummet och spela framförallt. Vi ska sjunga om en sån orgel nu, nämligen det står en orgel på vinden i ett borgande hus. Det står en orgel och skiner som en sol. Där kan man sitta och spela sig från mörker till ljus och störra högre och högre på en stol. Här om natten vaknar jag och hörde hur det sjöng, hur bälgen och en orgel någonstans. Jag kunde inte sova fast min sömn är ganska tung, så jag steg upp för att se efter vad det fanns. Det var så mörkt och blåsigt, men där glittrade en å in under några gamla sneda hus. Och på en spång av bräder gick jag över den, och så fick jag höra som ett stigande brus. Det står en orgel på vinden till ett borgmande hus. Det står en orgel och skiner som en sol. Där kan man sitta och spela sig från mörker till ljus och snurra högre och högre på en stol. Och inte kan jag veta vad det var för ett slags vind. Jag känner inte ån som rann förbi. I alla fall så öppnade jag dörren och steg in. Det var ett vanligt rum fast ett med orgel i. Och inte kan jag veta vem som spelade på den, men natten gick så småningom till dag. Och har jag inte slutat, ja då sitter jag där än, och vinden blåser, men orgel spelar jag. Hambe för den visan. Ja, ni vet att dansmusik, då tänker man på dansband kanske, på storband. Men faktum var att man skrev dansmusik långt tillbaka i tiden. Mozart till exempel skrev menuett, för då dansade man det på den tiden. Det var den sortens dansmusik. Och ibland står man i seriösa sammanhang och säger nästa stycke är utav Johann Sebastian Bach, en gavott. Det vill säga dansmusik. Så det kan ju hända att om en par hundra år sådär så står de och säger nästa stycke är av Gnistadius. Den heter Glad och livad. Ja,
Bravely I conceal the dreadful
dreadful, dreadful shame I feel. Och Martin och The Corbys för denna musikaliska och sångliga timme. Så hälsar vi er välkomna om en vecka igen med ny, och ny musik. Och så avslutar vi med gemenskapssången. Thank you.
danskör, vi må väl sjunga för våra flickor. Eller är ni med? Ja! Hon är så nära, och jag undrar hur hon är när hon är av. Och vad hon här har, det har man inte där när man är av. Hon har nu brukar i skinn och hon har röntat slut. Hon är dagen och vinner går här ut. Hon är så liten och så lätt så. Sång till er flickor. Nej, vi borde ta den en gång till, pojkar. En, två, tre, fyra. Hon är så ärbar, och jag undrar hur hon är när hon är barn. Och vad hon här har, det har man inte där när man är barn. Hon har nu mjukare skinn och de har rundare slut. En manskör, då måste man naturligtvis sjunga för kvinnan. Jag säger, här ska det bli sång och musik, för ni är i tonhallen. Och jag säger välkommen till Sundsvall för alla er som tittar och ska vara med och sjunga. Här är det ju frågan om mycket kör ofta i Sundsvall. Och jag är förälskad i kör, många med mig. Jag började när jag var 6 år och tycker att stämsång är så fantastiskt. Det blir sån härlig harmoni. Vem minns inte de här ensemblerna, ni vet de här Golden Gate Quartet och Delta Rhythm Boys, hur var det de sjöng, Anders? Hur var det för sig? Flickorna i Småland, det är flickorna från Mo. Kommer ni ihåg det? Och vi hade de här Mills Brothers och allt vad det var. Ingen fara, återväxten, den finns. Mina damer och herrar, jag kommer att presentera en manskör på 3 man. Här kommer de. Östen med resten. Home, dum dum dum, Rosie, Rosie, I love you, Rosie, Rosie, I love you. Tänk att få dansa med Andersson, lille jag, med Freddy Andersson. Tänk att bli uppbjuden av en sån populär person. Tänk vilket underbart liv det ni för. Säg mig, hur känns det att vara lite grann charmör? Sjöman och cowboy, musiker, artist. Förlåt. Det kan väl aldrig bli trist. Dumba dum dum dum. Nej, aldrig trist, fröken Rosie. Har man som mer kavaljer, vart än jag ställer min kosi, aldrig förglömmer jag er. Varför det då? Jo då. Ni är en sångmö från Helikonsberg, och fröken Rosie, er linje, er färg. Skuldran, profilen och lockarnas krans, ögonens varma glans. Tänk inspirera herr Andersson, lilla jag, inspirera Freddy Andersson. För jag kan hända min egen sång, lilla jag, en gång. Rosie på bal, vackert namn, eller hur? Början i mål och finalen i dur. Yeah.
när blir den färdig? Herr Andersson, säg nu svänger du. Visan ni diktar till mig. Visan om er, fröken Rosie, får ni ikväll till ett bord medan vi talar på prosit. Diktar jag rimmande ord. Nu tar vi Andersson Bertil. Ja. Tyst ingen så att jag kysste en kin. Känn hur det dofter från parken av lin. Blommande lindar kring månen i stig. Rosie, jag älskar Stig. Snacka om stämsång. Nu ska ni vara med i Polkan Gård, en sån där snabb sång. Jag undrar om ni hinner med alla orden, men vi får väl försöka. Ni är med? En, två, tre! När som solen har gått ner, tar jag er i sin klaver. Ställ upp med en fin och lätt, fin och lätt, när man kan stå still. Alla pojkar dansar med, med friska tal. Vilken fart det var på publiken. Härligt, Polkan går. Ja, det passar väl bra mitt i sommaren. Ja, det är mer saker som passar bra mitt i sommaren. Dan Andersson är ju oerhört svensk. Och vi känner till många den här visan Till min syster. Jag har hört många variationer. Idag ska vi få lyssna på en alldeles speciell tolkning av Dan Andersson. Mina damer och herrar, Lena Willemark. Vårens ljumma vind i myrens gula stark, och sakta stiga sagorna kring ön i berga folk. Förlåt ett stänk av bitter fröjd, en visa till gitarr. Det starka oss till läkedom, likt strandens unga hårs. En sång till dig min syster, när all marken väntar vår.
surrar yr av vind och vilda vind. Där lärde vi oss tunga steg i våra yngsta år. Ingen vet hur djupt vi drack vårt barndomsväska. En tolkning av Dan Andersson, Lena Willemark från Dalarna. Ja, ibland hörni, så får man ju såna här riktiga vitaminpiller utav musikstycken. Jag lovar att här kommer ett. Ni kommer att bli så friska och krya. Det är nämligen en resa till Rio de Janeiro måste det vara. Det är ett ekvilibristiskt spel. Musikanterna öster med resten och resten, det vill säga vårt studieband, sätter fart på musiken. We'll be right back.
Inte för att jag såg någon fiolspelare, men man vet aldrig med Östen med resten. De har alla möjliga instrument. Var det inte ett vitaminpiller så säg. Fantastiskt. Nu ska vi över till något riktigt svenskt ifrån Rio här. Och vad kan vara mer svenskt än Nils Ferlin och Lillebror Södlund? Det är ju en sån där visa som, ja, nästan en lektion eller en liten, ja, maning till oss vi som är lite stela och sega svenskar att släppa in skönheten, nämligen när skönheten kommer med och var skönheten där och allt är det bara före och alla då sköt hon efter henne med tusen gevär ty det vore ju som förlorade alla och nämndes det varken dans eller glädje. Musik av Lillebror Södlund. Ja, min älskling, du är som en ros, den har jag hört Evert Taube sjunga många gånger. Och det finns en grund för den texten som många har använt, som Robert Burns skrev. Den heter A Red, Red Rose. Och det är Mulholland som har skrivit den här musikaliska klädnaden som kammarkören sjunger. Sweetly played.
är Lena tillbaka på estraden. Och då jag kände på något sätt att när du sjunger det är så oerhört mycket folkmusik i dig. Och så plötsligt så kände jag den blomstertid nu kommer. Men det är ju inte folkmusik, eller? Jo, tänk att musik är folkets musik. Ja, vad bra, det var bra uttryckt. Det känns som att du kom från Musikaliska akademin. Nej. Ja, i och för sig, men... Du ska ju sjunga den, men inte alls på den melodi som vi har tänkt. Nej, den melodin, den här som vi alla känner till, den älskar jag också, men jag har en annan favorit med. Vad är det för? En variant ifrån gammal svensk by efter en storsångerska som hette Katarina Utas. Den här melodin, den har vandrat från Sverige och utvandrat ner till Estlands kuster, till Dagö, och så har den rest till gammal svensk by. Så den har gått en lång väg. Nu är den här. Nu får vi en högtidsstund. Denne blomstertid nu kommer med lust och fägring stor. Du nalkas ljuva sommar då gräs och örter gror. Den blida sol uppvärmer allt vad har varit dött. Då hon oss skrider närmare blir det på nyo född. Det fagra blomster ängar och åkerns ädla säd, de rika örtesängar och lundens gröna träd, de skola oss påminna Guds godhets rikedom, att vi den nåd besinna som räcker året om. Vilken psalm Lena Willemark gladde oss med. Ja, det var en helt annan melodi än vad vi är vana vid. Men så fick också den texten nytt liv. Ja, ibland så får faktiskt texten nytt liv. Jag kan inte låta bli att berätta ofta om de underbara barna som vi har här i Sundsvall och tv-programmet Lekande lätt. Ni vet väl vad det här är. Femåringen som sa, ibland är den si, ibland är den så. På morgon kan den vara ganska tidig. Vad är det? Jo, det är klockan förstås. Så enkelt var det. Ibland är den si, ibland är den så. På morgon kan den vara ganska tidig. Ja, så är det. Vet ni vad femåringen beskrev ordet bröst som? Jo, de ser ut som en pil fast de är tjocka. Och ser en mjuk grej längst fram. Vet ni vad det här är då? Pojkarna har det i kalsongerna och flickorna har det där bak. Nej, det kan ni inte lista ut, va? Gummiband. Pojkarna har det i kalsongerna och flickorna har det där bak. Ja, så enkelt är det. Vi försökte faktiskt med några mera seriösa ord, så vi sa, kan du beskriva ordet döden? Och då säger femåringen,
Ja, det är inget kul. Och det har han väl kanske rätt i. Och så säger nästa grabb som sitter och säger någonting väldigt klurigt och dubbelbottnat. Han säger, fast när man inte gillar dem så grinar man. Tänk efter. Och så kommer en tredje spelevinkeln och säger, ja, när man är ung då vill man ju inte dö, men när man är gammal då lutar man sig bakåt och slappnar av. Så här. Nu ska vi vidare i programmet och det ska handla om det som nästan alla sånger handlar om. Kärlek, besvarad eller obesvarad. Och nu är det Öster med resten som berättar. Satt där mitt emot mig en dag, men jag visste inte då det är henne jag väntar på. För mina känslor har levt i celibat, så nära mig som hon står kom ingen på många år. Jag hade redan packat väskorna och rest, lämna stan, jag borde flytt för länge sedan. Ryckt upp de vissna rötter som fanns kvar. Jag skulle aldrig komma hem, men ingenting blir som man tänkt. Och för hennes skull gör jag vad som helst. Vänder ryggen åt allt jag gillar hos mig själv. Och för hennes skull kom jag hem till slut. Mitt liv är ändå inget värt om inte hon just är där. Jag kom för hennes skull. Jag bara satt där tyst på tåget en dag. Det var något jag lämnat kvar som jag måste ha. Gick runt på gator där jag gått alla år. Förstod inte meningen, för då satt bredvid mig igen. Jag har rest världen runt, sett allt värt att se. Levt under stjärnorna på gator och på torg. Och kom väl bara hem för att ta farväl. Jag skulle stanna några dagar,